Det kommer nu, ja. Eller är det bojar? Ja, det är bojar. Det är bojar. Det låter han vara. Du ska kolla så att du missar. Vad bra, du går ju till andra sidan också. Var är Raoul? Var är Han kommer från Blaha. Där är Bojan, du ska kolla där. Ja, Bojan kommer. Han är också grym, han spelar i Barca. Han är bra. Ja, var Bojan, eller? Här Bojan nu! Här Bojan! Ja, Bojan! Kom igen, vilka åringar, mannen. Varför slängde du på? Man skäms titta.